Rickard Sjöberg om problemet med Tove, okända händelsen mitt under letstans. Rickard Sjöberg briljerar med sin dans i letstans 2023. Men ibland kan det bli stressigt att hinna med allt. Nu berättar han om problemet. Det har blivit dags för den tredje omgången i letstans 2023. Hittills är det ett par som fått lämna tävlingen, nämligen fotbollsproffset Nilla Fischer och danspartnern Cecilia Erling Danemark. Det känns jättetråkigt, jag kan inte säga att någon annan skulle ha åkt ut istället, men jag kände att vi verkligen var redo för nästa vecka, sa Nilla till Aftonbladet efter tävlingen. Vi hann ju precis börja, men får vi... svarade han att både han och Tove varit bortresta. Ja, men vi tar ett kliv framåt varje dag. Men vi har fått lite för få timmar i benen den här veckan för jag har varit i Göteborg, och Tove också visserligen. Men jag har spelat in massa Postkodmiljonären på dagarna och så har vi fått träna ett par timmar på kvällarna, säger han till Hänt. Rickard Sjöbergs bakslag berättar om problemet. Med andra ord är det mycket att stå i, men som tur är verkar allt lösa sig ändå. Ja, alltså det går bra, för att det sköna med det hela är att allt är väldigt strukturerat och tidsbegränsat. Man vet att så länge man gör det man ska så kommer det ta den här tiden. Allt är så uppstyckat och förutbestämt. Det som är problemet för mig är att det blir väldigt mycket liksom, säger Rickard och fortsätter. Först sitter jag och tömmer huvudet i en studio med ett ävlande, det är summor, det är namn, det är frågor och svar. Och sedan ska man in i den teoretiska biten i en dans, för den delen finns ju också. Letstans sänds på lördagar och därför går början av veckan åt till den teoretiska delen av dansen och sedan åt slutet av veckan är det mest träning och repetition.